nice breaks in the rear, good. Det är oljud här vet du. Ja, det är fint så det är vi vana vid. Jag hör ingenting så det spelar ingen roll. God morgon! God morgon, god morgon! Hur är läget? Ganska bra, det var rätt lugnt igår kväll. Det var så mycket meck och jag har haft sån strul och få fart på grejerna. Så. Men jag hoppas att vi har löst det så vi kan testa idag. Jag hade gjort massor med förbättringar för att han skulle bli mer lättstartad. Men det blev precis tvärtom. Men nu har vi haft så himla tur med vädret här alltså. Det är helt magiskt. Jag bor ju i Gävle. Och där finns det inte is eller snöfläck. Det är 3 mil härifrån och här är det ju kärnis. Så det är helt sjukt att det kan vara så bra här. Isen är stenhård. Kommer du ut 100 meter från starten då är det liksom stenhårt allting. Jävligt kul för dem som har satsat skjortan på att köra riktigt jävla fort. Vad har du gjort för förbättringar då? Du menar försämringarna? Ja, men vad har du gjort? Jag skulle starta på gas. Det skulle vara mer lätt starta och sen switcha om till bensin när han är igång. Han tänder varenda gång på gasen men det är alldeles för lite. Det blir bara en smäll. Ja, då fick vi göra om lite och starta direkt på bränsle. Och då har jag en återledare här på bränsle. För jag kör på 18 volt nu, var 12 volt förra året. Så jag kan gasa på med mer tryck på bränslepumparna. För kommer det för mycket bränsle startar han inte, kommer det för lite startar han inte. Det är en jävla avvägning. Sen har jag satsat på säkerhet då. Nu har jag en riktig broms. Det här bromsen är bara när man blir boxerad. Jag har en dykartub här, en liten. Som är laddad med 100 bar. Sen har jag regulator ner till 8 bar. Så har jag en mekanisk ventil där. Och så har jag en luftcylinder i bak. Och så går en kratta ner. Här ser du den. Så om man får kast, om man kastar ut i bak, då kan bromsan i bak blixtsnabbt. Där slår ner hårt an. Det är väl det som är största risken med jet. Jag själv snurrar med sparken. Rätt som det är så bara vänder det. Det är inget bra om man börjar få kast. Då blir det som en karusell så snår han helt om bara. Så det är lite säkerhet i år. Rickard! Lugna dig lite. De är så ivrig. Aldrig får man ha kul. Ja, det är lite krig här nu. Han har ju kört fortast för jag har ju inte kört alls. Eller jag har kört på sparken och har fått kört på kul bara. När de är uppe och ploga som lite pausunderhållning. God morgon! God morgon! Hur är läget? Jo, det är bra. Vi ser fram emot dagens tävlingar. Jajamän. Ska du försöka köra fortare än i fjol då? Ja, då var det dimma och dålig is och sådär. Så då hade vi 287 i snitt hade vi. Vad siktar du på då? Ja, först vill vi ta 300. Så vi är med i 300-klubben. Och sen även 200 miles vore ju väldigt trevligt. Och det är väl de målen vi har idag. Vilka är det ni ska köra mot idag då? Vad är det för konkurrenter? Ja, det är väl de här Vidar. Han är ju duktig att köra. Sen har vi några fyrhjulsdrivna Audis och Toyota Supra. Och de har väl lite bättre aerodynamik än vad vi har, kanske. Jag vet inte. Men har ni gjort några förändringar då? Vi har, från i fjol har vi väl inte gjort så jättemycket. Vi har längre dubb i bakdäcken och lite färre dubb har vi. Så att ska väl hålla i lite bättre då. Jag hoppas att de inte viker sig. Men är isen hård så då funkar det bra. Så länsprogrammarna, Mats Andersson, Andersson Kubin. Den där kadetten, den där är fan drag i. ...346 ut
och 337 kilometer i timmen. Ja, vad får jag säga? Grattis då! Ja, tack. Det gick fort. Ja, det gick väldigt över förväntan ska jag säga. Det gick väldigt fort. Än så länge har vi kört 337 kilometer i snitt. Då. Det är bra alltså. Ja, det är det. På flygande kilometer. Ja, med de här däcken så känns det mycket lugnare än vad vi har haft, de däck vi haft förut. För då har det varit så väldigt hårt, så då har man fått sitta och ratta i 300 jättemycket då. Och halvgas och sådär. Nu höll det i verkligen och det gick att gasa på. Så att det var en enklare resa än vad det brukar vara. Vi har ju inte slagit världsrekorden, men vi ska väl ut och prova några fler gånger. Och vad är världsrekordet då? 340? Jag tror det är 341, så vi ligger ju nära då. Men ändå långt ifrån. Vilka klasser som finns eller vad man får göra i en klass och vice versa. Effekten øker jo for hvert år. Jeg bruker jo bilen mest til asfaltracing, så det blir lagt mest penger på aero og støtdempere og sånne ting. Og så har jeg ikke kjørt Speedweeken på noen år. Nej, du var inte här i fjol. Nei. En god kompis som har vært med her alle år vi har vært her, som mekaniker. Han dog her for 3 veckor sedan, Aj då. helt plötsligt. Och det sista samtalet vi hade var om vi skulle åka till Speedweeken. Så sedan det här skedde så tänkte jag då åker jag dit. Jag beklagar. Beklagar. Usch. Ja, inte så bra. Första repan så gick axeln till lådan gick av. Aj då. Så då måste vi byta låda. Har du med dig en låda eller? Ja, vi ska byta den och så prövar vi igen. Här släpper vi iväg gubben. Startnummer 624. Bollen A. Jag skulle haft de här klassreglerna utskriven. Hur är läget då? Det är gott. Så åka traktor idag eller? Nej, inte idag. Nu ska jag prova något nytt. Så nu har jag byggt en Crosskart Extreme med en 1000 kubiks R1-motor i på 180 häst. Oj då. Ja, det blir kul att prova. Men har inte du haft typ R1-motor i gräsklippor och sånt? Ja, jag är lite förtjust i R1-arna. Det är bara att sjunga i dem. Ja, sist vi träffade då hade du en väldigt kraftig traktor ju. Ja, precis. Jag har ju byggt en med V8 dubbelturbo och en med V8 och kompressor. Nu håller jag på att bygga ytterligare en fjärde traktor. Så nu ska jag börja med hastighetsplöjning istället. Också, rättare sagt. Hastighetsplöjning? Ja, jag har köpt en plog, en tvåskärig lantbruksplog. Som jag ska köra som Evadora med. Helt enkelt. Så det är nästa projekt. Men det här projektet fick jag färdigt i vintras. Kommer från Spanien, det här själva modellen. Speedcar Extreme heter klassen. Man får bygga upp till 750 kubik. Så tävlar man på slags folkracebanor, asfalt, grus då. Men nu har jag byggt med för stor motor så jag får aldrig tävla med den här. Var kom den här idén ifrån då? Jag körde ju en fyrhjuling med en 1000 kubikare. Det var ju precis livsfarligt. Kort hjulbas, satt oskyddat och högt. Ja, det här sitter man ju i en bur liksom, så här ska man dö mindre liksom. Tänker jag. Så det är säkrare och roligare. Målet är väl kanske att komma över 150 i alla fall. Men du, vilken rolig bil du har med dig. Ja, det vart lite sådär bara. Det här är min pappas första bil. Oj! Som han hade någon gång där i början på 50-talet kanske. Men så det vart väl något fel på han, så han körde upp han i skogen där farmor bodde.
och tog bakaxeln och gjorde en släpvagn av. Och där har han stått i 55 år någonting. Sen var jag dit med en traktor, jag och pallgafflar och lyfte fram han och tänkte vi gör något roligt med den här då så länge. Och det vart det sådär. Det är en Ford 35, en Fordor. Typ 48 heter väl modellen tror jag. Och nu sitter det ju en Chrysler drivlina igen då. Jag säger, för att få en Ford att gå måste man åka Chrysler. Det sitter en lätt-trimmad 318 och en 727 i en dubbelförgasare och lite så då. Så ja, vi säger att den är runt 300 hästar kanske. När vi byggde den, då hade vi en byggkostnad på 3000 kronor och en byggtid på en vecka. Och då köpte jag motor och låda på de pengarna också. Så man kan ha jävligt roligt för lite pengar. Och du har en väldigt fräsig dragbil. Ja, den här köpte jag för 2016 köpte jag den här. Och då hade den stått avställd i många år. Och det är en före detta tidningsbil från Aftonbladet. Jaha. Så han har nog levt ett hårt liv där mellan 66 och 74 då. Och sen var det några grabbar i Stockholm som byggde om han till en flakbil då. 16 då byggde om han i det skick som han är nu då. Med lite idéer från några byggen från USA då som såg ut så här då. Den rätta dragracingbilen det är en 65 Barracuda som den är liksom platsbyggd för den här bilen. Så det är en rolig kombination. Audi V8 Cadillac i fjol. Vad drog vi hit i år då? Harley Davidson FXR 1992. Så det är väl inte så märkvärdigt. Men nu har jag ju trimmat motorn hos en riktigt proffs som heter Janne Hellinge. Så att det är nya kolvar, högre kompression, annan kam, portade toppar, annan tändning, annan förgasare. Så ja, den går jättebra, jättefint. Men jag trodde du skulle ta bort fartspärren på Cadillacen. Ja, men det har väl varit en plan. Men sen kände jag att jag var tvungen att prova motorcykel alltså. Då behöver man inte köra i 200 för det ska bli spännande. Det är jävligt spännande i 160 kan jag säga. Då slipper jag bli hånad av mina motorcykelkompisar där uppe med. Men du, den låter eller? Ja, jag vet. Det är underbart. Men så fick jag lära mig om dubbning. Jag hade dubbelt så mycket utstick som jag har nu på första repan. Det gick inte att köra över 130. Men så kapade jag till hälften ungefär och nu går det att köra gasen i botten. Man orkar väl inte riktigt på femman så 165 hade jag igår som max. Eller 167 i utgång då men vi får se om jag försöker med på 170 nu när banan är fräsch på morgonen. Så det är väl målet. Hur går det för er? Ja, det gick ju bra till besiktning, gick det jättebra. Tills vi skulle åka från besiktningen, då blev det boxering. Plötsligt så får de för sig att han ska surna ner sig så in i helvete. Så hur man än gör så drunknar han va. Och varje gång då får vi tömma alltihopa så bränner ut stiften och så stoppa i igen och så startar han och så kanske han går då. Det blir nya stift nu och en start direkt på startlinjen. Vid provkörningen vi hade igår till besiktningen då gick han ju på bakhjulet ut ur depån. Så fort går han om den går som den ska. Det kan man ju säga. I alla fall. Vi håller tummarna här nu. Att det ska räcka. Vi körde i somras, försökte vi köra på asfalt. Det gick så där. Rasade lagret. Så vi har byggt en helt ny motor. Och så är den portad. Ryckt exakt och grenrör. Och så har vi slängt på en ny framvagn. Från en 140. Så det kan vi styra också. Och bromsa har vi också. Så att, ja. Nu ska den ju bara funka också då. Vad hände med avgassystemet då? Vi kom fram till att kollektorn kanske vi byggde lite kort. Och O2-sensorn satt lite nära. Så de fick nog felvärden. Så vi förlängde dem med stuprör. Så hade båda kamrater som var iväg och koppade 2 stuprör åt oss igår. Så vi kunde förlänga den lite grann. Så nu får han nog kanske rätt värden då. Men ja. Om inte annat så funkar de som wheelie bar ju. Jag gillar ju luftintagen jag har byggt här. Ja just det, de har ju glömt att snacka om. Så att vi vill ha med. Förra året slutade han ner här då. Och då fick vi in så mycket varmluft så vi vill ha kall luft. Så det blir lite markrör.
och 2 amerikanska brevlådor. Tanken var väl egentligen att ha ena till intercooler och sätta turbo. Men då måste man ju ha ett Max ECU. För den här skiten går ju inte att styra ett dritt. Men ja, får vi bli sponsrade då tror jag. Det börjar bli lite mycket pengar för en sån här oseriös leksak liksom. Ja, det fortsätter att krångla för dig. Det gör det. Stackare. Så nå körde vi en repa till och då gick tryckröret till interkularen av och låg igen på banan. Vi har hittat det igen så vi ska försöka få det ihop. Men vi räcker inte något mer idag så det blir imorgon. Hallå! Hallå! Hur är läget? Mycket trevligt. Jag blir lite fundersam, för vi har ju sett så här varje år. Första året hade du en röd bil. Ja, I fjol hade du en grön. jajamän. Och sen nu då, vad är det här? Ja, det här är en nybygge. Den här bilen var byggd för att vi skulle åka RAC-rallyt. Men vi var inte riktigt färdiga, varken med budget eller någonting. Så då bestämde vi att vi åker det här Cambrian Rally i England. Det var Stig Blomqvist och Paul Morris som körde bilen. Och Phil och mig och sen lite andra människor, vi hjälpte till att få det här att fungera. Ja, det är en 65 Cooper S, en originalbil som har då, ja, det är trimmat efter grupp 2-reglementet 65 då. Ja, det är gjort efter alla konstens regler. Utrustning alltså när det gäller safety och säkerhet, det är ju modernt och nytt då. Med brandsläckare och riktig båge och stolar och sådana där grejer va. Man har mera effekt nu än vad man hade då. Jag tror att det skiljer en 15-20 hästar plus idag. Tack vare nya kamaxlar och allting. Alltså allting utvecklas sig va. Sedan bilen varit med förra veckan på Race Retro i England. Där Rano körde den och jag körde den. Och nu åkte vi upp till isen här. För att försöka nå vårt mål på 100 miles per hour. Som varit målsättningen. För det är en vanlig rallybil då med säg 125 hästar. Och det är svårt att komma högre i hastighet än vad vi gjorde nu. Så vi har gjort några repor idag och vi kom upp till 103 miles per hour. Woho! Grattis! Ja! Så härligt! Det blir champagne ikväll. Nej, vi är väldigt lyckliga för att det första racet när vi gjorde här då var vi nere på 155 och jag trodde det här kommer att gå i skogen. Men vi åkte in i depån, satt på lite smalare däck, tog bort generatorladdningen, pumpade upp däcken lite mer och så var vi där vi skulle vara. Där är vi med det. Den är ju byggd på Minispairs delar. Den här soppan här, Carless. Det var det som gjorde lite extra kick när vi körde nu. De vill köpa bilen, Minispairs. Så jag gråter lite grann, men jag får gå hem och bygga en ny till nästa år. Och han vart ju tänd nu, Phil här, och han sa det att fan, sa han, vi bygger en som gör 200. Vad är det för någonting du åker på? Det är en Rover. 70-tals Rover från en bil då. Det är ingen växellåda så det är bara en transmission och en Volvo-koppling. Det började med Hill Climb. Jag åkte ju Hill Climb med han först. Men han var för tung för det så fick väl hitta på något annat. Det här är ju skitkul att åka på isen. Så det har ju blivit mer och mer då. Och var det med i 5 år nu då. Motorn, den stod i garaget hemma hos en kompis. Det var väl så det började, plocka ihop den då, den låg i bitar. Ja, och sen byggde jag en ramjigg runt den. Sen vart det en ram av det hela. Sen är det väl hopplockat av säkert 10 olika märken. En Volvo-koppling, Kava 1500 bakdel, kardan, stötdämpare, Suzuki, KTM, Husqvarna, BMW, HD. Ja, det är lite allting. Jag gillar ju framskärmen. Ja, den har vi jobbat mycket på. Ja, det gör någon kilometer den då. Petflaskan där.
Jag ligger ju på fulla varv, 5000 varv. Jag håller ju full gas kan man säga, hela kilometern. Sen utväxlingen är väl gjord för en 200 nu. Det var precis sista repan här var vi uppe i 201 då. 201? Ja. Oj. Så det... Ja. Vi får väl trimma till nästa år. Vad är det här för farkost då? Det är en gammal sexhjuling som jag tror är från 80-talet. Som jag har byggt om till eldrift då. Från gamla elmotorcykeldelar. Som jag jobbar med då. Så det är navmotorer och batteri. Och så invertern är också från elmotorcyklar då. Den hittade jag på en Facebook-sida. Någon ATV köp och sälj. Som någon vill bli av med. Legat i skogen i 10 år med full med motordelar och löv och grejer. Så det var ju bara en rabatt mer eller mindre. Men hur styr man den här? Den styr man med hjälp av joysticksen då. Så det är att det kör bara med tummarna. Och vad går den här i för hastighet? Jag har vågat ta upp den i 60 men den gör antagligen 80-90 någonting. Men snabbare än så vågar jag inte köra. Nu kommer vi att släppa iväg Viktor Neumann med sin toksluta Streamliners MK2000 som han heter, kör i klassen 32A. Hur går det för er? Jo, men det går bra. Vi har kört andra repan för idag. Förra repan så blev det 288 i topp, 277 i medel och ja, vi är nöjda. Men du har gjort lite förändringar nu va? Ja, precis. Så vi har slängt i en R1-motor istället. Så nu har vi ungefär dubbla effekten mot vad vi hade förra året. Och det märkte vi också liksom på siffrorna. Jag tror vi körde 238 i topp förra året som bäst. Och nu var det liksom... ja, men 288 körde vi som sagt både idag och igår. Så det är mycket bättre. Men man kan aldrig få för lite effekt. Ja, men vi är 6 pers ser vi. Vi pluggar ju tillsammans förut och så kände vi det att vi ville ha någonting på fritiden och pilla med också. Och det här är jävligt roligt för nu liksom samlas vi ett par månader innan så går vi igenom om vi kan göra några förbättringar och sådär. Och så träffas vi någon gång i veckan och pillar och så. Så det är jättetrevligt. Träffar man sina gamla polare också liksom. Första året var vi greppbegränsade. Då hade vi lite för korta dubb så dubbade vi upp det inför andra året. Och då blev vi effektbegränsade. Och nu är vi väl lite både och kanske. Vi får nog klura lite på det där också. Vi hoppades igår efter vi hade drevat om att vi kanske skulle upp i 300 i topp. Men vi har inte klarat mer än 288 idag. Men vi får väl se. Ja, vi körde ju en repa på 337 i snitt, vilket var oerhört bra. Sen ska vi ut och prova en gång till och då började han gå dåligt efter halva repan ungefär, så då fick jag slå av. När man kör så här så får vi inget laddtryck från kompressorn. För det blir ingen motstånd i motorn när man belastar han. Och då tror vi att han har fått för lite bränsle. Så att bränslemappen är egentligen fel gjord, men speciella omständigheter nu när man kör och det blir knappt något laddtryck fast man åker på 7-8 tusen varv så blir det knappt något laddtryck. För det är ingen motstånd i isen. Då är du färdigåkt nu då? Ja, den här gången så. Ja, vad tråkigt. Ja, vi får väl komma igen med nya tag. Jajamän, men ni är ju snabbast. Ja, än så länge. Än så länge, ja. Extremt hållbar. ...345,7 i snitt. 355 ut. Inte illa. Helt okej. Världens snabbaste ålämning då, eller? Äntligen kan man säga. Jag har ju gått verkligen all in för det här i år. Gammal Toyota Supra från 93. Helt nybyggd motor och allt. Bara för det här. Samt One Mile har jag tänkt jag ska ta tillbaks mitt svenska rekord. Jag hade det fram till i höstas. Med 344 km i timmen. Men nu var det en finne som tog det av mig, så nu är jag bara näst snabbast i Sverige på One Mile. Och det ska jag fan i mig jobba på.
var via PPF och bromsa på vägen hit i torsdags då. Bromsade den till 14,41 på hjulen med 4,1 bar sladdtryck. Jäklar. Så vi tänkte effekten finns för att åka jättefort. Men vi körde lite safe, drog ner, åkte bara ändå 3 bar nu. Så det finns mycket effekt kvar att ge, men för att vara safe så körde vi det och det räckte till rekord. Vi hade sett fram emot Vidar då, som har haft rekordet förut, att vi skulle få bjuda upp till dans här nu idag. Men han hade jäkla otur alltså, riktigt. Så det var synd. Det hade varit roligt att få vara tajta, förstås. Sen är det väl en till, den här kadetten som körde sjukt jäkla fort. Han var snabbast igår, jag var näst snabbast. Med 1 kilometer i timmen skillnad. Och jag sa det måste jag ta. Och då fick jag krana på lite till. Och då gick det ju jävligt mycket fortare. Så det räckte ju till världsrekordet, fast jag bara egentligen tänkte, alltså visst vill man ju ta det, men det var den där 1 kilometer i timmen som egentligen var, det måste jag ta, annars ska jag vara besviken. Men så nu är vi nöjda och jävligt glada. Men fick du punka också? Jo, däcksexplosion vid 355 kilometer i timmen. Inte bra. Lite skotthål här. Men hade du passerat mållinjen? Precis på mållinjen som tur var. Så jag tror faktiskt inte det hade gått fortare även om det där inte hade hänt liksom. Utan det hände nog precis på mållinjen. Och hur ska du fira det här nu då? Ja, vi ska stå här och glänsa lite nu en stund och se fina ut. Sen, nej, vi tar det väl lite lugnt tror jag nog. Vi får ju hem imorgon förmiddag så att det... Men vi ska ju... Det är lite prisutdelning förstås och fina pokal hoppas jag. Det här blev inget bra. Nej, vi fick bilen ihop igår kväll och vi var ute och testade lite på sladdbanan igår kväll. Och då virkade bilen frisk, men när vi körde på fartrekord idag så mistade vi kontrollen på laddtrycket. Så vi gick ut på 5,2 bar sladdtryck. Och det var inte motorn så glad i. Så nu är det totalt skrot egentligen. Så då var det över för den här gången. Och rekorden blev också tatt rätt efterpå. Trasig bil och ingen rekord. Man blir jävligt motiverad att komma tillbaka. Ja, det är bra. Det är bra. Och jag beklagar verkligen. Shit happens when you party naked. Så är det ja. Ja, men du, jag får önska dig lycka till och så syns vi nästa år. Ja, det gör vi. Garanterat. Hur går det? Inte bra. Jag gjorde det inte den här gången tyvärr. Nej. Det blev inget 350 eller vad Nej. det skulle köra? 250 eller? 250 spöade de här andra bilarna tänkte vi, men nej, man ville inte. Jag gick halvvägs igenom och sen tvärdog han igen. Så rullade över mållinjen 118 km/h tror jag det var. Sen blev det inget mer, tyvärr. Och nu är startmotorn körd också. Så ja, vi får skruva igen och komma tillbaka nästa år. Men då ska vi nog ha med oss något mer säkert också tror jag. Säkerkort, något som faktiskt går så vi bara kan köra. Hur går det för dig? Jo, det har väl gått över förväntan. 198,77 i snitt och 200,0 ut i slutet. Oj! Jag har drevat om, jag har bytt bakdäck, jag har tagit bort vingen, jag har tagit bort backspeglarna, jag har tejpat, jag har ändrat hjulvinklar, jag har tagit bort ljuddämparen, men inte över 200. Hur jag än gjorde så gick det inte.
Alltså de här är specialgjorda då, med en stor bricka på insidan och sen en bult och sen en stor bricka här då. Och sen en skydds, kan man säga då, plexiglasskiva eller innanför slangen. Men de har verkligen åkt ut genom koden iväg. De blir otroligt tunga. Så de har punkat på de två när de kom tillbaka. Bägge två. De här däcken är ju väldigt mycket grepp i. Och det tar ju mycket effekt alltså. Så kanske några höga däck med lite mindre dubb i. Men det är ju balansgång. Man trixar ju fram och tillbaka precis hur man kan få de sista kilometrarna. Mer effekt, bättre luftmotstånd. Men det var roligt då? Ja, svinkul. Det har varit riktigt roligt. Hur går det för dig? Skitdåligt. Får inte fart på han. Jag har hållit på här nu och tragglat och han går igång och lägger av och hittar liksom ingenting att felsöka. Jag har tillbringat liksom 10 timmar och hållit på med han och hittar inga fel. Så något lömst fel där, om det är en av pumparna som inte går för fullt eller om det har kommit skit i någon spridare och blir det skit i dem, det är som en virvel i dem där, då blir det bara en pissstrål ut och det blir inget bra att köra på. Så de är ganska schysst landracing så jag fick dispens att köra med gamla hedliga sparken i alla fall. Som plåster på såren. För det var ganska drygt, det var jättemånga människor hit och frågade mig, får du igång som åkt hit bara för den här, för stegen. Då känns det lite bara, jag har gjort mitt bästa men nej. Nästa år, då jävlar. Men då ska det vara provat innan och helt bombsäkert innan jag tar med en hit igen. Ja, men du fick ju med en matta i alla fall. Ja, jag har en flygande matta med. Jo, men jag fick godkänt på miljöinspektionen. Ovanligt fin miljömatta. Ja, han satt fast i morse. Jag tror han börjar tina loss så jag får med man hem. Ta nog några dagar innan han torkar också. Rickard har väl slagit någon rekord i alla fall? Ja, han har kört det fortaste han har gjort. Så det är tur att någon i teamet är snabb. Och han är ganska ivrig att påpeka det hela tiden också. Ja, men du, vi får väl runda av för idag då. Ja. Så syns vi nästa år. Ja, absolut. Absolut. Där missar man inte Falsmör i Småland. Så är det bara. Och det var flera som har varit fram som har tänkt, tagit hit bilen. De har någon gammal rallybil. Vad fan, det är ju bara att anmäla sig och ta hit då. Liksom, det är inget att fundera på. Ju fler desto bättre. Desto roligare. Gärna lite mer folk med jätteintresse. Just nu är vi bara 2 som håller på. Så det är lite svårt att få bolla idéer med. Lite lättare om man kör någon rad 4 som Rickard gör. Som alla skruvar med. Men ja. Välkommen nästa år, verkligen. Vi syns hörru. Jajamän. Hej på det. Vi hörs. Hej då.